Misstroendeförklaring mot arbetsmarknadsministern. Det är riksdagen som bestämmer och inte regeringen. Och om regeringen saknar stöd för sin politik, då måste regeringen ändra på sig. Hur nära är vi ett misstroende? Hör Mats Knutssons analys. Och idag firar vi Sveriges största nyhetsprogram. Rapport fyller 50 år. Välkommen. Ja, två män sköts till döds i centrala Norrköping i natt. Och polisen tror att det handlar om en uppgörelse mellan kriminella gäng. Det var här inne i parken framför en nattklubb i centrala Norrköping som det utbröt skottlossning vid 20 över ett i natt. När polisen kom på plats kunde man konstatera att två män var skjutna. En av männen avled på platsen och den andra på sjukhus. Det vi kan säga är väl att de är kända av polisen. De är dömda för brott sedan tidigare. Nattklubben som ligger i parken där dödsskjutningarna skedde hade många gäster och restaurangen fick flera glasrutor sönderskjutna. En av ägarna hade precis lämnat nattklubben men fick återvända. Det hade skett en skottlossning ute på Slottsgatan och sen såg jag att det hade skett en del skadegörelse in mot vår restaurang och nattklubb då. Att det var en del glasrutor som hade blivit krossade. Sköt man in mot krogen eller? Det jag har förstått så sköt man väl mot en person som var på väg till krogen och sen att det har flygit en del skott mot själva restaurangen och nattklubben. Det är ju bara beklagligt och tråkigt för det kunde ha slutat betydligt värre än vad det gjorde. Hur mycket folk var det på krogen? Uppskattningsvis ett hundratal kanske. Polisen är tydlig med att det handlar om kopplingar till gäng och grov brottslighet. Men vilka gängen som strider är verkar mer oklart. Det är lite luddigt med vilka tillhörigheter man har, så att det är inte jättelätt att svara på det. Är det många grupperingar? Jag tror inte att Norrköping sticker ut jämfört med andra, utan det är de kanske vanliga som finns. Men de här personerna då som är i gängkriminalitet, har ni kartläggning på dem som ni är nöjda med? Ja, jag tycker att vi har ganska bra koll. Hur då? Kan du utveckla det? Nej, men det är klart att vi jobbar underrättelsebaserat. Det är ju för att vi ska kunna lösa såna här brott så behöver ju vi ligga lite framkant och det gör ju vi genom att jobba underrättelsebaserat. Och nu är vi med oss vår reporter Ulf Mattmar i Norrköping. Ulf, vad vet man om offren? Ja, hela det här hanteras ju inom operation Rimfrost som ju är polisens nationella insats mot gängbrottslighet. Sen är ju polisen som vi hörde väldigt tystlåten om vad det här egentligen handlar om. Men vi har källor inom polisen som bekräftar att det här är personer som var väl kända i Östergötland just för grov kriminell verksamhet kopplat till nätverk som även har kopplingar till andra delar av Sverige. Och det här gör ju att det finns ju en risk för hämndaktioner, vilket är något som polisen också kan hantera med hjälp av de här resursförstärkningarna inom Rimfrost-projektet. Finns det några andra saker som har inträffat som kan vara intressanta i det här fallet? Ja, polisen är ju väldigt angelägen om att få in vittnesuppgifter. Det finns en bil som sågs utanför nattklubben som sätts i samband med detta och det vill man gärna ha in. Folk som har sett den här bilen eller gjort iakttagelser. Och det inträffade också en bilbrand 4 mil från Norrköping i Rejmyre vid 3-tiden på natten. Och det kan också vara någonting som polisen tror kan finnas anledning att undersöka närmare. Om man vill ha in alla former av vittnesuppgifter som kan sättas i samband med den här bilbranden och även bilen utanför nattklubben. Tack så mycket Ulf, med oss ifrån Norrköping alltså. Och nu ikväll kom uppgifter om att en man i 20-årsåldern har hittats död på Segervång i Malmö. Enligt polisen har mannen blivit skjuten. Ett större område har spärrats av. Den politiska striden runt Arbetsförmedlingen trappades idag upp ytterligare. Men dagen började med att myndigheten fick en ny generaldirektör, juristen Maria Mindhammar, som redan suttit 2 år i ledningen. Varmt välkomna allesammans till den här pressträffen. Det är roligt att se så många här. Men det är mycket annat som inte är roligt för ministern.
Arbetsförmedlingen beskrivs av många som en pågående katastrof. Över 100 kontor läggs ner och i år är det Arbetsförmedlingen själv som står för landets största varsel. Flera tusen får gå. Generaldirektören fick sparken och nu är den nya utsedd, Maria Mindhammar, som redan sitter i ledningen. Varför tror du att du ska klara det här? Jag utgår ifrån att vi tillsammans ska klara det här, för annars hade jag aldrig tagit jobbet. Men det beror ju på vilka förväntningar som finns på Arbetsförmedlingen och Arbetsförmedlingens roll. Maria Mindhammar är jurist och har tidigare varit på Skolverket och Skatteverket. Nu ska hon göra om Arbetsförmedlingen i grunden. Regeringen, Liberalerna och Centern har gjort upp om att fristående aktörer ska ta över i stort sett hela jobbet. Vad vet du om hur det fungerar med vinstdrivande företag? Ja. Kan vi säga, så det är alltid så när staten och kommunen lägger ut arbetsuppgifter på fristående aktörer, ofta då privata, att det är ju en risk. Och det får man ju definitivt inte vara blåögd inför. Och det har jag jobbat med i väldigt många år, att titta på det. Och det gäller då kontrollsystem. Hur tycker du att det har gått för er med Arbetsförmedlingen på det stora hela? Ja, men det viktiga är ju nu framåt att säkerställa att myndigheten får arbetsro, att vi gör det här noggrant och att vi säkerställer en god dialog mellan regeringen och myndighetens ledning. Det är väldigt viktigt. Hur ser du på att just ni har hamnat i den här röran när det gäller en sån ändå socialdemokratiskt profilerad fråga som sysselsättning och arbetslöshet? Ja, det är egentligen en fråga du får ställa till Vänsterpartiet. Och just regeringens hantering av Arbetsförmedlingen gör alltså att arbetsmarknadsminister Eva Nordmark hotas av misstroendevotum. Det är Vänsterpartiet som nu har fått nog av det man kallar kaosprivatisering. Sen tidigare står Sverigedemokraterna bakom ett misstroendevotum och idag sa sig också Moderaterna och Kristdemokraterna vara redo att fälla ministern. Regeringen har inte stöd i riksdagen. Regeringen har med all sannolikhet en majoritet i riksdagen emot sig. Och då måste en minoritetsregering faktiskt lyssna. Stormarna kring Arbetsförmedlingen ledde idag till politiska svallvågor. Vänsterpartiet tog det historiska beslutet att säga sig villiga att fälla ett socialdemokratiskt statsråd tillsammans med ärkefienderna, Moderaterna och Sverigedemokraterna. Idag räcker du ut en hand för att samarbeta med Moderaterna. Hur känns det dagen efter att Moderaterna räckte ut en hand till Sverigedemokraterna och Jimmie Åkesson? Alltså det visar ju hur långt till höger regeringens politik är. Är regeringen till höger om Moderaterna idag? Alltså i den här frågan så är faktiskt regeringen till höger om Moderaterna. Moderaterna har vacklat om de ska ställa sig bakom vänsters krav. Idag kom beskedet som är ett nja. Men eftersom regeringen hittills trots återkommande varningar vägrar lyssna på riksdagen, då är det här vårt sätt att säga till regeringen att nu är det riksdagen som bestämmer och regeringen som lyder. Man fäller inte ministern, men man hotar fälla henne om inte regeringen backar och lyssnar. Vad tänker du att det är allianspartier som har drivit idén om att lägga ner Arbetsförmedlingen av att privatisera delar av Arbetsförmedlingen om man sitter med en MKD-budget som har bidragit till besparingar? Hur ansvarig är till exempel du för den situationen? Nej, inte alls faktiskt. Därför att det de nu gör, det finns det ingen allianspolitik bakom. Vi har aldrig föreslagit detta som allians. Och det visar sig att ingen vill åt Eva Nordmark personligen. Det är regeringens politik som får kritik. Och därmed tycker inte minst Socialdemokraterna att oppositionen från både vänster och höger missbrukar instrumentet med misstroendevotum när man hotar fälla en minister. Det är faktiskt ett politiskt spel. Och det medverkar såklart gärna Moderater och Kristdemokrater i att kunna visa att inte den här regeringen har någon majoritet. Så regeringen har till tisdag på sig att försöka blidka kritiker från höger och vänster. Annars faller en minister nästa vecka. Och i så fall kan hela regeringen sitta löst. Men det är ju uppenbart så att vi inte har någon stabil ordning i det här huset. Det har ju dagens situation visat. Vi ber om ursäkt att vi råkade visa fel person i bild i på annonsen till inslaget som vi såg nyss. Men Mats, välkommen. Tack. Nu gör alltså Vänsterpartiet gemensam sak med Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna. Varför det? Ja, det är en väldigt ohelig allians och det är ju naturligtvis ett uttryck för det här nya politiska landskapet som vi ser i Sverige växa fram. Och sakpolitiskt så har de här partierna vitt skilda åsikter om arbetsmarknadspolitik och arbetsförmedling. Det som förenar dem här är väl att de alla tycker att regeringen går lite för långt när det gäller privatiseringarna av arbetsförmedlingarna. Sen har du också de politiska överväganden där Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiet känner ett behov av att markera en
tuffare attityd mot regeringen. De har anklagats för att vara alltför undfallande. Och samma sak med Ulf Kristersson som har lovat sina väljare att Moderaterna ska bli hårda i sin oppositionsroll. Allt det här sammanfaller då till då kravet på då en misstroendeförklaring mot Eva Nordmark. Hur nära är vi en misstroendeförklaring egentligen? Ja, att döma av dagens retorik, det mycket uppskruvade tonläget och de ultimativa kraven vi har hört idag, så är det fullt möjligt att det här till slut kommer att landa i en misstroendeförklaring, i alla fall en misstroendeomröstning. Men det har under kvällen kommit signaler som tyder lite mer på att parterna faktiskt är kompromissinriktade från regeringssidan. Stefan Löfven har öppnat för samtal, både Centerpartiet och Liberalerna uttalar sig på ett sätt som att jag tolkar som att de är beredda att gå de här kraven till mötes. För det är ju så att i och med att Moderaterna och Kristdemokraterna ställer färre krav än Vänsterpartiet, så blir det enklare för regeringen att till mötes gå de kraven. Och gör de det, ja då faller ju majoriteten i riksdagen för en misstroendeförklaring och då klarar regeringen sig. Lite kort då, vad är det för krav man ställer? Ja, det är ju framförallt att det ska sättas upp en tydlig tidtabell med kontrollstationer för den här reformeringen av Arbetsförmedlingen. Sen det andra är att den här reformeringen inte ska vara baserad på lagen om valfrihet. Tack så mycket, Mats. Har du upptäckt att du har valt delbetalning trots att du ville betala direkt när du köpte en vara på nätet? Ja, då är du inte ensam. Och det här är något som regeringen nu vill ändra på genom att skärpa reglerna för de företag som jobbar med onlinebetalningar. Det är ofta enkelt att köpa saker på nätet och nu inför jul så klickas det hem mängder med produkter som ska bli paket och hamna under granen. Men regeringen menar att många konsumenter riskerar bli lurade när de ska betala på nätet och vill nu ändra på reglerna. Problemet är ju att i många betalningslösningar så när vi handlar på nätet så är det som är dyrast för oss konsumenter förifyllt. Att det är ett lån och att man får betala räntor och andra kostnader. Nu ställer vi som krav att man ska ha ifyllt det som är billigast för konsumenten och det är ofta direktbetalning. Har det här blivit vanligare att det är så här? Ja, det här har tyvärr varit alldeles för vanligt och till och med har det avslöjats att handlarna också får återbetalning. Man får kickbacks om det är så att kunden handlar på kredit. Och det blir ju ett sätt att knuffa in kunden i en dålig lösning. Vad säger du till de företag som tycker att regeringen inte ska lägga sig i sånt här då? Ja, att det har missbrukats och att man faktiskt har vilselett konsumenterna. Det har varit lätt att göra fel som konsument och så ska det inte vara. Vi tycker det är bra att regeringen vill minska skuldsättningen i samhället och vi tycker det är bra att man vill värna ett starkt konsumentskydd online. Problemet med det här är att man gör någon slags rubrikpolitik av det här och gör det lite för enkelt för sig. Vi tycker inte att man löser problemet och samtidigt så finns det en risk för att man faktiskt försämrar för konsumenterna. För de kommer inte få samma möjlighet att få en enkel och smidig köpupplevelse. Och vi vet också att människor vill få hem sin vara innan de betalar. Kina kommer att begränsa handelsutbytet med Sverige som en reaktion på den svenska regeringens hantering av Gui Minhai-fallet. Det här säger Kinas ambassadör till Göteborgsposten. Beskedet innebär en väsentlig upptrappning av den pågående diplomatiska krisen mellan Kina och Sverige. Den kinesiska ambassadören säger till GP att ingen kan räkna med att å ena sidan skada Kinas intressen och å andra sidan göra stora vinster i landet. Så till Frankrike där en massstrejk inleddes i morse och orsaken är regeringens planerade reformering av pensionssystemet som är ett av de dyraste i världen. Paris för några timmar sedan, tårgas och sammanstötningar mellan demonstranter och polis. Je crois ce qui se passe aujourd'hui montre le niveau de colère. Det handlar om en pensionsreform, ett förslag som nu lamslår Frankrike med strejker och demonstrationer. Paris tunnelbana stoppar på de flesta linjer, de franska fjärrtågen likadant. Flyg, skolor, ja stora delar av det franska samhället står stilla idag. Qu'il y aille, c'est bien, c'est bien. Oui, moi je suis pour.
Den franske presidenten Emmanuel Macron vill infria ett vallöfte, reformera ett av världens dyraste pensionssystem. Dagens, med mängder av uträkningstabeller, är komplicerat och det är dyrt. Offentliganställda har kunnat pensionera sig från 52 års ålder. Men rör inte våra pensioner, säger de strejkande och menar att de skulle förlora på reformen. Strejken väntas omfatta miljoner och är den största i Frankrike på flera år. Tout le monde est là, les retraités sont là, les jeunes sont là. Ça montre qu'on est tous et toutes concernés par ce mauvais projet et qu'on est tous là pour dire on n'en veut pas. Presidenten står fast vid sitt förslag. De strejkande kräver att det dras tillbaka. Fortsättning följer. Öriket Samoa i Stilla havet inledde idag en 2 dagar lång nedstängning av viktiga samhällsfunktioner för att kunna massvaccinera invånarna mot mässlingen. Epidemin har hittills krävt 62 liv, de flesta barn. Nattligt utegångsförbud råder och de som ännu inte har vaccinerats uppmanas att sätta upp en röd flagga på sin bostad. Samoa har knappt 200 000 invånare. I kväll hålls en hyllningskonsert till minnet av Tim Bergling, mer känd som Avicii, på Friends Arena i Solna. Ett stort antal världsartister kommer att uppträda och intäkterna går till arbetet mot psykisk ohälsa. Can you hear me? Yes, han har liksom betytt väldigt mycket för mig i mitt liv. Ja, men det är fin gemenskap liksom, att alla har en connection med Aviciis låtar. Intresset för konserten är stort. De 55 000 biljetter som fanns sålde slut på under en timme. Arrangemanget görs av den nystartade stiftelsen Tim Bergling Foundation som grundades av artistens familj efter hans bortgång förra året. Alla intäkter ska gå till arbete mot psykisk ohälsa. En av artisterna som uppträder är Dan Tuminski som sjunger på en av Aviciis mest kända låtar, Hey Brother. Almost everyone I know in my life is in music in some form or fashion. Never met another mind like his. This should be a celebration of Tim. Vad har ni för förväntningar på kvällen? Men både bra drag men också kanske lite känslosamt. Vi kommer tro att den blir toppen, att vi kanske får skratta och att vi får gråta. Och dansa och kul. Och hela konserten kommer att direkt sändas på SVT Play med start klockan 21 nu ikväll alltså. Idag firar vi här på Rapport. För programmet som ni just tittar på fyller faktiskt 50 år just idag. Ett program som sedan starten 1969 dagligen har förmedlat både små och stora nyheter från när och fjärran. Och det var många, både nuvarande och tidigare medarbetare, som ville hylla 50-åringen idag. Jag heter Elisabeth Hedborg och jag var faktiskt Rapports första, ja tv ska jag säga, första kvinnliga korrespondent. Jag har ju fått vara med om hela Sovjetunionens sammanfall. Och där fanns väldigt många viktiga och betydelsefulla händelser. John Pohlman, meteorolog, jobbat på tv i 30 år. Vi började ju med pekpinnar och handritade kartor och när jag slutade var det i alla fall datorproducerade kartor och kroma key. Men hur tycker du att dina kollegor nu sköter sig? De sköter sig bra och jag är avundsjuk på alla de tekniska hjälpmedel de har numera med animationer och förflyttningar och sånt där. Nej, det skulle vara roligt att vara med idag också. Om jag säger 1969, kan du säga något stort som hände då? 1969? Ja, det var ju mycket som hände då, ja. Det var ju... Woodstock var det väl? Månen. One small step for man. Men vad hände 69? Rapport hade sin första sändning. Va? Ja, det kanske förvånar många, men idag är det 50 år sedan. En av dem som var med från start är Kristina Jutterström. Det var väldigt spännande och väldigt nervöst. Innebar det någonting nytt i svensk journalistik? Jag tror att vi var lite rakare i frågeställningarna, kanske lite uppkäftigare.
Och sen att vi hade den här rätten och uppdraget att kommentera vad som hände i politik, ekonomi, både utrikes och inrikes. Man ska ju inte tro att TV2 eller Rapport var en tittarsuccé från början. Det var det verkligen inte. Lägg ut! Lägg ut! Lägg ut! Men i mitten av 70-talet tog det fart och Rapport blev Sveriges största nyhetsprogram. Många stora nyhetshändelser har det varit. Claes Elfsberg, programledare under många år, minns den som berört mest. Tsunamikatastrofen. Det var något nästan bibliskt över det där att havet reser sig upp och rycker barn ur föräldrars armar. Och, ja, det var en förfärlig historia det där. Mycket har varit starkt, mycket har varit bra, men förstås inte allt. När man sänder direkt i tv så är det alltid något som går fel. Dra upp. Om jag får avlägsna mig en stund. Jag träffade en man som han tvingades ut för att köpa hund till sin mat. Köpa mat till hunden. Ja, det ska också hända någon gång. Vi ska se om det går bättre. Ännu en sprängladdning har detonerat här i centrala Bagdad. Följer alltid Rapport, självklart. Ja, ja. Fortfarande? Oh ja, absolut. Tittar du på det? Nej. Men vad är din huvudsakliga sätt att få nyhet till dig? Det är internet. Hela livet. Oj, ja. Jag tittar till och med fortfarande. Mot alla odds, trots internet och nya tittarvanor ser fortfarande många, runt 1 miljon människor varje dag på Rapport. Rapport är ju en fantastisk framgångssaga kan man säga. Rätt unik i västvärlden. Det verkar som om många experter och chefer är lite besvikna över att inte Rapport har tappat sin publik snabbare än vad man har gjort. För ingen tycks bry sig om att vårda den här exempellösa framgången. Rapport är som en humla som flyger trots att alla säger att det borde vara omöjligt. Den äldre generationen har lämnat över till yngre att ta vid. Behövs då Rapport i framtiden? Jag tror att vi behöver titta tillsammans på samhället och på det som händer i samhället. Och jag tror att Rapport med sin blandning av nyheter är oerhört viktigt för sammanhållningen och för förståelsen för varandra. Jag tycker om att vi fyller 50 då? Grattis! Tackar! Ja, varsågod! Tack för det! Men vädret är ju väldigt viktigt och nu kommer en tidningsprognos. Ja, det gör det. Berätta. Och det är en hel del lågtryck som är på väg och det kan vi verkligen se här redan på Europakartan. De här många lågtrycken som rör sig inte bara över norra Europa utan också över stora delar av västra Europa här och drar upp över oss. Det ser ut som vartenda en är på väg mot oss. Annars har vi högtryck i stora delar av Europa, resten i söder här. Lite regnväder också får vi dras med på flera håll kring Medelhavsområdet. Men redan nu är det på väg ett regnväder i södra Sverige och det kommer märkas av under morgontimmarna eller tidigare än så faktiskt. För det drar in, sveper upp här och kommer också lite längre norrut över södra Norrland och ner mot Dalarna också kunna ge halt på flera håll. Det här regnet och lite snöfallet, det dras snabbt bort sen och till på dagen är det nästan helt borta från Sveriges gränser. Tjockt med moln lämnar det kvar här, fuktigt och milt i södra Sverige. Och annars lite snöbyar i fjällkedjan, men varierad molnighet med en del solglimtar i övrigt. Sen har vi redan nästa regn på väg här under kvällen och som kommer att röra sig bort. Och när det sen drar bort österut, ja, då får vi plats för kallare luft som tar sig ner. Det kommer göra att en del av det här regnet då övergår i snö och kan bli besvärligt på flera håll. När det här regnet sen har dragit bort, ja då väntar vi på nästa. Det tar sig in här under årets andra advent med regn och snö som är på väg upp över landet. Längre norrut är det mer högtryck, kallare luft och lite klarare väder. Men det här regnet och snön, det är på väg längre norrut. Och det kommer vi märka av i norra delen av landet här under måndagen. Medan det fortfarande är milt men lite stabilare i söder. Sen under tisdagen det blir nästan en mellandag med klart och kallt på flera platser. Men redan framåt onsdagen så är nästa regn- och snöväder på väg.
Och tittar vi sammantaget resten av veckan och fram till tredje advent, ja, då har vi flera lågtryck som ligger på rad för att ta sig in här, medan det är lite stabilare i norr, även om det kommer kunna vara lite snö också där. Lisbeth. Tack så mycket för det, Åsa. Och med det så sätter vi punkt. Rapport är närmast tillbaka 23.20. Tack och trevlig kväll. Ja.